Demokratin i Sverige baseras på idealet att all makt ska utgå från medborgarna. Den politiska styrningen av landet ska vara baserad på medborgarnas intressen, behov och åsikter. Därför är det val var fjärde år. Då avgör medborgarna vilka politiska partier och politiker som ska få representera dem de kommande fyra åren. Medborgarna får rösta i de lokala valen om kommunstyrelsen, de regionala valen till landstinget och i det nationella valet där riksdagens sammansättning och regeringen avgörs. Kommunstyrelsen bestämmer över kommunens politik, landstingen bestämmer över regionens sjukvårdspolitik och riksdagen och regeringen bestämmer över hela landets politik. Sverige har i likhet med resten av staterna i den europeiska unionen, EU, en indirekt demokratiform där medborgarna utser politiker som ska fatta de politiska besluten till nästa val. Denna period kallas för mandatperiod. Politikerna får genom medborgarnas röster ett mandat att föra en viss politik under mandatperioden. Det är viktigt att förtydliga att demokratin, det politiska styret, inte inkluderar makten över hela samhället. Den politiska demokratin är begränsad till just politiken. Stora delar av ekonomin står utanför demokratins politiska styrning. Näringslivets alla företag och bolag är exempelvis inte inkluderade i det demokratiska beslutsfattandet. Det är viktigt att komma ihåg dessa två begränsningar och avgränsningar för demokratin. Dels att den är indirekt då det är politiker som fattar besluten. Dels att politikerna inte bestämmer över näringslivet. Demokrati. Att människor på olika sätt bestämmer tillsammans över gemensamma angelägenheter kan ta många olika former och göras på väldigt olika sätt. Det handlar i grunden om vilka som bestämmer, hur de bestämmer och över vad de bestämmer. Och det är tre frågor som ständigt diskuteras och omförhandlas. Även om det oftast handlar om små förändringar förändras hela tiden Sveriges demokrati. För det mesta handlar det om inriktningen och innehållet, alltså vad politikerna ska besluta om. Demokratins form, alltså hur de bestämmer, förändras däremot inte lika mycket och lika ofta.